En elevlista behöver man allt som oftast. Man kanske klarar sig med de administrativa systemen, men kanske det behövs ibland listor för orienteringstävlingar eller dylikt. Rektorerna kanske också vill sortera och rangordna och ordna i rätt ordningsföljd baserat på till exempel hur lång skolväg eleverna har. Och kanske man vill ha en sammanställning på hur många elever är i behov av till exempel glutenfritt. Så vi har ett Excel-blad och här har jag klistrat in efternamn. Det här är helt påhittade. Har vi flera klasser så kan vi skapa nya mellanblad på det här viset. Högerklicka och döpa om dem. När vi börjar redigera så ska vi alltid se till att vi har rubriker för alla kolumner. Och det finns inte här. Så då börjar med att sätta pilen på rad 1, högerklicka och välja sätta in. Och här får jag då skriva in kolumnrubriker. Och då det är gjort så ska jag skapa en lista av det här. Om du inte ser hela listan så kan du alltid zooma in med det här reglaget. Och jag markerar. Och efter det väljer jag sätta in och tabell. Och så ser jag till att krysset för tabellrubriker är ikryssat. Och i och med det här så blir det väldigt lätt att sortera och filtrera. Sortera betyder det att vi ser all innehåll, vi ser alla elever, men vi får dem i rätt ordningsföljd. Under samma lilla knapp hittar vi också filter. Filter betyder att vi väljer enbart elever med vissa efternamn och resten syns inte. Och i det här fallet så kanske vi väljer då istället diet. Vi kollar vilka elever har någon sorts diet. Och vi kan sortera eleverna i hur långt de har till skolan. För att igen se allt så går vi till filter och väljer välj allt. Om du vill ha en papperslista till idrottsevenemang eller dylikt så kopiera då alla namn. Då kan du välja ett nytt blad och så klistrar du in. Om du vill ha bort alla färgade raderna så går du till radera och väljer radera. Formatering. På det viset försvinner alla färgade celler. Om du vill ha rutor att kryssa i för alla elever, om det handlar om olika orienteringsstationer eller dylikt, så skapar du snäva kolumner, markerar dem och så väljer du ram kring alla celler på det här viset. För att se hur det ser ut som utprintat går vi till Visa och Seed Layout. Här kan vi dessutom klicka bort rutnätet. Rutnätet kommer ju inte att synas då vi printar. Så nu ser vi hur vår elevlista ser ut. Här kan du ännu justera kolumnbredderna. Vill du ha en rad
att skriva på, så går du till mera kantlinjer och så klickar du i så här. Och då har du linjer att skriva på. Om det är för kort avstånd så kan du ändra på avstånden så här. Markera alla rader och justera. Så går vi igen till visa. Och här kan du ändra på hur långa kantlinjerna blir.